video som ska visa hur man gör inbakad fläta. För att Margret efterfrågade. Det får absolut inte ses som någon slags början på att ändra. Det bildade momentet är fortfarande så här hyfs när man är alkoholiserad på muskulös. För det första måste jag borsta och platta håret. Nu har man plattat håret. Och där plingar det på dörren. Min äldsta brors dotter och Pontus. Han ser lite sur ut. Det är såhär old school, väldigt Madicken-aktig. Spännande, eller hur? Came out, there was a dude looked like a cop standing there.